Hej hej och välkomna tillbaka till den här kanalen och det fortsatta kalenderöppnandet. Nu var det dags för Hänglar och Vings kalender här igen. Den sista luckan i Hänglars kalender för fjärde advent. Så jag tänker att jag öppnar för att jag är ganska nyfiken. Så vi öppnar och ser vad som är i fjärde och sista luckan för Hänglar och Vings. Och i sista luckan två långhänglar. De gillar jag ju väldigt mycket. En jättefin oval med hjärtan och lite såna här cirklar eller prickar eller vad man nu ska säga. Kan man säkert ha till julklappsetiketter och sånt. Det finns en skylt som man kan maska in här i gubbarna. Små knappgranar. Jag ska hålla lite närmare så att ni förhoppningsvis ser. Det här var jättefint. Fyra gubbar som jag tror det har varit i de flesta kalendrarna den här gången. Va? Ungefär fyra gubbar i varje. Eller på varje ark. Och ett par vingar, ett hjärta. Och här är tråd, tror jag. Ja, den kanske ska hänga ner här. Eller om man kan använda dem till de här grejerna. Om man vill göra någon gilang eller något. Och så två små hänglar såklart. En flicka och en pojke. Lite vinterklädda. Jättefint tyckte jag. Kul också med lite såna här större ark faktiskt. Men det här var sista arket i Hänglars kalender. Så jag hoppas ni tycker att det har varit lite roligt att se vad Hänglar kommer i sin kalender i år. Och själv hoppas jag verkligen att de kommer med en kalender nästa år igen. Så att vi hoppas på det. Och så hoppas jag att ni har haft lite roligt när ni har tittat på de här kalenderöppningarna. Jag hoppas vi ses snart igen. Ha nu en fin jul. Hej hej!